Tjenare! Det är idag dags för en ny video igen. Nu har det dröjt ett tag sedan jag gjorde Sriracha-reviewen. Jag har utlovat att göra en till video med en riktigt stark sås. Det där var bara någon mittemellan-video som jag slängde in liksom. Men idag kommer det bli West African Voodoo Juice. Den här har jag köpt på Teknikmagasinet. Den ligger på 350 000 på Scoville-skalan. För er som inte finns satta så innebär det samma styrka som världens starkaste habaneros. Inte Red Savina habaneros, men vanliga habaneros. Jag kommer ta en matsked av den här. Det är baserad på olika frukter, habaneros och chilextrakt för att få upp styrkan igen. Och jag antar att nu innehåller inte så jättemycket extrakt, men antar att det kommer bidra till den här effekten. Något nervös är jag, det ska jag erkänna, men jag kör på då. All right. Nu ska jag se till att ser ni? Jag vill inte visa mer för risken att jag kommer bara spela ut allting och kommer bara bli skit, men nu kör jag. Den är ganska intressant faktiskt, för man tror liksom den har en fruktighetssmak ändå, och på ett sätt som att den är förvånansvärt stark. Jag får upphickningar, ja. Jag har jobbigt just nu. Hettaget är direkt 7 av 10. För smak 6 av 10. Den smakar helt bra, absolut. Den upphickningar får man. Jag känner definitivt den här typiska extrakthettan i den. Jag känner ett väldigt bit på tunga. Känns i strupe. Det var ett väldigt bit i den här såsen, det var det. Känns starkare än 350 000, men ja, jag säger då, hej då!